Hej! Idag så ska vi titta på ett spel som heter Unstable Unicorns och ser ut så här. Det är ett spel som kom 2017 och är gjort av ett företag som heter T-Turtle. Det är någon som har skapat spelet. De gör egentligen t-shirts i vanliga fall så att eh, jag kan väl anta att det går att köpa t-shirts med eh, söta enhörningar på också. Det här spelet är ett spel för 2-8 spelare. Det tar en halvtimme till en timme att spela. Det har väldigt enkla regler och man kan vara från åtta år i den här versionen. Den här versionen har nyligen kommit och det är en Second Edition. Och det är en nordisk utgåva som vi ska titta på. Spelet i stort går ut på att samla sju magiska enhörningar och eh, se till att motspelarna inte får sju enhörningar först. Så i, det här är ett form av kortspel då, där man eh, använder korten till att eh, slå ut sina motståndare. Och det finns även kort som ser till att eh, ta bort effekten som dina motståndare försöker åsamka dina eh, enhörningar. Så att man börjar helt enkelt spelet med en liten baby enhörning i ett stall. Och sen så ska man försöka få sju stycken i stallet. Unstable unicorns. Jag vet inte riktigt vad namnet syftar på. Om det är psykiskt instabila enhörningar eller om det är eh, eh, enhörningar som eh, inte ska eh, vara kvar i stallet helt enkelt. Någonting är det i alla fall. Eh, det kan vi ta och titta på lite senare. Men jag ska i alla fall ta öppna boxen. Visa vad som finns i den. Hur korten ser ut. Och eh, visa det allra eh, grund, mest grundläggande spel, eh, spelmekaniken. Häng med så tittar vi i, i boxen. Ja, men vi tar väl och tittar på hur Unstable Unicorns spelas. När man öppnar boxen så hittar man bland annat manualen. Den finns på flera olika språk som jag visade tidigare. Bland annat svenska. här. Och Det är lite lustiga är att det enda som är svenskt eller nordiskt i det här spelet, det är manualerna. För alla korten är nämligen på engelska i alla fall. Både namnen och förklaringarna och allting är på engelska. Men, men det kanske är en uh, Light Nordic version. Det går bra det också. Eftersom uh, skulle du till exempel uh, vilja köpa någon form av expansion pack som det, jag vet inte riktigt om det har släppts eller kommer, men det kommer kanske. Och uh, de kanske är på engelska, då är det svårt med uh, att blanda språken. Så det har sina fördelar det också. Jag lägger manualen där så tittar vi på vad som mer finns i lådan. Jo, den här st stora högen med svarta kort är actionkort. Vi ska titta på dem sen. Den vita högen här, det är Baby Unicorns och det är ett sånt kort som alla spelare börjar med i början. Sen så har vi också även ett kort här som är ett sånt här referenskort med eh, lite regelverk och så där. Vi lägger det åt sidan. Vi börjar med att prata om vad man ska göra för att vinna Unstable Unicorns. Jo, för att vinna Unstable Unicorns så behöver du samla sju stycken enhörningar. Och enhörningar, de representeras av den här symbolen här uppe. Alla kort som har den här symbolen är en enhörning och räknas som, som en enhörning då. Och när man börjar så, så börjar alla med vars ett kort, vars en baby unicorn. Och så lägger man resten i en hög här som kallas för the nursery, daghemmet, i reglerna. Och förutom det första kortet där så får man fem stycken kort ur den här högen. Fem. Och tillsammans med de här korten så ska du försöka erövra så många unicorns som möjligt. Nu har jag ju fått massor med unicorns här. Ska vara helt ärlig så har jag inte blandat den här kortleken tillräckligt väl tror jag. Men vi ska titta på lite grann på några andra kort hur de ser ut om en liten stund. Men i alla fall med de här korten så använder man dem för att spela ut dem i sitt stall. Och när de ligger här i stallet då, då är den eh, beskrivningen på korten aktiv. Basic Unicorns, det finns några olika typer av kort. Basic Unicorns, de har ingen egentlig effekt utan de är bara en unicorn och adderas då till antalet unicorns som du ska ha liggande här. Så det här liksom den här raden här. Det kommer att vara ditt stall och där ska finnas sju stycken unicorns. Då vinner du. Det finns andra kort som heter Magic Cards. Uh, och uh, sen så finns där uh, även ett par andra kort som heter Downgrade Cards. Ett downgrade card, det kan du använda för att spela ut i dina motståndares stall. Och just detta downgrade-kortet det, uh, det gör, det skapar en sorts uh, förbannelse över uh, motståndare, uh, motståndarens stall då. Och, uh, det här gör att eh, varje gång som det kommer in eller ut en enhörning i den här personens stall som har det här kortet. Den, då, kommer, då måste den personen slänga ett kort ur sin hand. Mm. Vi har ett kort som heter Magical Unicorn Card. Det här räknas ju som en unicorn. Men. Eh, den har även en, oftast en god effekt. Den här Mother Goose Unicorn. Den gör att när den, eh, om du spelar ut den i ditt stall. Då kommer du även att få ta ytterligare en Baby Unicorn. Eh, från från eh, The Nursery eller från Daghemmet som det kallas i reglerna. Och lägga då i, även den i ditt stall. Det är ett bra kort. Vi har även andra kort som klarmaskin Machine. Och om du har det här kortet i början av din tur. Så får du slänga ett kort ur din hand och ta ett nytt kort. Det är rätt bra. Så det kan du välja liksom att spela ut. Och då de effekterna på de här korten som heter if this card is in your stable at the beginning of your turn. Då måste du, de effekterna måste alltid lösas innan man gör någonting annat. Så man får spela ut kort, man får ta kort och eh, se till att eh, förstöra så mycket som möjligt för sina motståndare och eh, fylla sitt stall med enhörningar. Här är ett annat kort. Det här är också ett Magical Unicorn Card som heter Chainsaw Unicorn. Om detta eh, kortet spelas ut så kan du antingen förstöra ett downgrade card som ligger, som någon har lagt i ditt stall. Eller så kan du eh, förstöra ett upgrade card för en motspelare. Så allting som, som de här korten gör och den effekt de har finns och står på kortet. Då tittar vi på hur en runda ser ut och, hur, och vilka faser du ska gå igenom när det är din tur. Alla spelare går som sagt igenom samma sak och här har vi kortet som visar precis vad man ska göra. Så när det är din tur så börjar du helt enkelt med att titta på korten i stallet och se om det finns någonting som triggar at the beginning of your turn-korteffekter. Då tittar vi på våra kort här. Här har vi ett men det måste ligga i stallet. Och eh... Här har vi ett. Claw machine. Ett likadant som jag har här i handen också. Claw machine. Innan jag gör någonting på min runda så, så aktiverar jag den här effekten. Och det står alltså att om den finns i början så kan du slänga ett kort ur din hand och ta ett nytt. Så då gör jag det. Det står alltså att jag kan göra det om jag vill. Här har vi korthögen, här har vi eh, slänghögen. Och då tittar jag här. Det här kortet förresten, det har jag nog inte sagt någonting om tidigare. Men det här är ett rätt bra kort. Det eh, kan du använda om någon eh, kastar ett eh, downgrade-kort eh, på dig eller ditt stall. Så kan du liksom stoppa hela den negativa effekten som någon försöker eh, ge dig. Enkelt. Så det vill jag behålla. Jag har det här clore Machine redan. Har jag två så skulle jag i princip kunna göra det här två gånger. Ja, men, eh, de andra verkar rätt bra. Så jag tar och slänger det här. Och tar ett nytt kort. Tiny Stable. Det här är ett downgrade kort som jag kan eh, som jag kan lägga på någon av mina motståndare. Och Det betyder att om någon har mer än fem eh, alltså enhörningskort i sitt stall, plus detta då, och får fler så kan de eh, inte eh, lägga upp dem i stallet så länge detta kortet finns i deras stall. Eller om de skulle ha sex kort till exempel, och jag slänger det på dem, då kommer de att få eh, slänga, eh, alltså offra som de kallas i spelet här, ett, ett enhörningskort eller överskjutande enhörningskort. Ja, ja det behåller Så, då har jag gjort den första saken på min runda. Då gör vi nästa. Draw face. Draw a card from the deck. Då drar jag ett kort från Ja, ja ah, ett nej kort till. Bra att ha. Och då gör vi nästa sak. Um, då är det actionfasen. Och här kan jag antingen spela ut ett kort eller dra ytterligare ett kort. Eftersom jag har, um, många unicorns har jag i mitt stall här nu? En, två, tre, fyra. Plus ett kort till. Uh, då gör jag så att jag um, spelar ut ytterligare ett uh, Unicorn-kort. Så. Oops, syns inte i bild där. Men då har jag alltså fem Unicorns. Och sen står det också som sista uh, grej på min runda. Att om jag har fler kort än min hand-limit så måste jag slänga de korten med är sju kort, så där klarar jag mig. Har bara fyra kvar. Så. Och då är det nästa spelares tur. Och så vidare. Och så går uh, spelet runt så här. Det står ingenting i reglerna om hur många kort man kan ha i sitt stall. Men, uh, så jag förutsätter helt enkelt att du kan ha hur många kort som helst. Så är det med det. Uh, ja, Som sagt, fortsätter tills någon har sju enhörningar i stallet. Då vinner den personen omgående. Ja, det är allt jag hade att säga om Unstable Unicorns. Hoppas ni gillar videon. Klicka gärna på gilla i så fall och ha en fin dag. Hejdå!